ska prata krishantering. Med mig idag har jag en av Sveriges absolut främsta medierådgivare och krishanteringskonsulter. Och hon har nu skrivit en bok, När drevet går, tillsammans med sin kollega Paul Ronge, där de summerar allt det viktigaste i hur man egentligen hanterar kriser. Idag ska vi fokusera lite på, vi kommer prata om krishantering generellt, men vi kommer såklart också ha ett digitalt fokus, vilket det finns ett av kapitlen i den här boken är dedikerat till krishantering i sociala medier, och det kommer vi prata specifikt om. Ett varmt välkommen upp på scen, Jeanette Fors-André. Välkommen. Tack. Jag slår mig ner här. Ja. Vi fick stolar, så jag trodde att jag skulle stolar. Stå upp. Det är inga lyxfotöljer, men jag tror att vi klarar av en halvtimme i de här i alla fall. Välkommen upp på scen. Tack. Jag är jätteglad att ha dig här. Tack. Och det är ju ett ämne som berör väldigt mycket. Mm. Krishantering, vi ska prata om idag. Och vi ska prata om din bok också. Ja. Jag tänkte börja med lite ganska stora frågor. Vi börjar rakt på sak helt enkelt. Vilken är den värsta kris du någonsin har varit med om och behövt hantera? Den svåraste krisen jag har jobbat med var för ett nordiskt företag vars produkter anklagades för att ha orsakat flera dödsfall. Och den kris och mediehanteringen som pågick i en och en halv månad. Så det var väldigt intensivt på många sätt, och framförallt förstås för ledningsgruppen och vd:n, där det fanns en stor oro om det här skulle stämma eller inte. Och man ska säga det absolut viktigaste i ett sånt sammanhang i den digniteten är ju förstås att alltid utgå från det värsta. Så planera för det värsta, ta fram strategier för det värsta och sen skala bort allt eftersom ny information tillkommer, och börja ta bort det som inte stämmer helt enkelt. Men alltid utgå från det värsta. Ser krishanteringsförfarandet eller scenariot alltid likadant ut även när det är ett så pass allvarligt case som det här? Eller finns det saker man måste göra då, ta till då, som man kanske inte annars tar till? Analysen är alltid grundläggande. Så där tycker jag att man alltid ska börja utgå från vad kan stämma i det här snarare än vad är fel i det här. Så går man in med approachen, vad stämmer i de här anklagelserna, avslöjandena, granskningen, så kommer man väldigt långt per definition. Mm. Och om vi pratar om det roligaste istället. Nu börjar det här låta som en KP-intervju. Vilken är din favoritfärg? Vilken är din favoritkris i alla kategorier? Kan man ens ha en favoritkris? Ja, den frågan var svårare. Men man kan väl säga så här att varje kris har ju sina förutsättningar och sina utmaningar. Och det är också det som gör mitt jobb så spännande. Det finns faktiskt ingenting så stimulerande, i alla fall för mig, som att mobilisera krafter här och nu, jobba hårt under press på det sättet. Och komma in i ett företag när det är som mest skört och sårbart och anförtros med den typen av kritisk information som man gör i fullt förtroende. Så det är väldigt stimulerande, och varje sån kris har ju de utmaningarna på sitt sätt. Mm. Det låter helt klart som du är rätt kvinna på rätt plats. Det är nog inte alla som skulle känna så inför ett sånt uppdrag. Men någon måste ju göra det. Ja, men precis. Vilka skulle du säga, om vi börjar med grunderna i krishantering, liksom, vilka är de absolut viktigaste grundpelarna i bra krishantering? Ja, jag brukar säga att man kan inte köpa ett förtroende, man måste förtjäna det. Och för att förtjäna ett förtroende så jag tror att det finns i alla fall tre grundläggande byggstenar. Ett, det är genom transparens i medgång och motgång. Och det innebär att transparens betyder inte att du måste göra allting rätt från början. Utan transparens betyder att du ska vara öppen med de problem du stöter på och i vilken takt du har för avsikt att åtgärda dem. Fatta krismedvetna beslut. De affärer och beslut du inte vill prata om öppet ska du heller inte genomföra. Och finns det en vilja att mörka någonting så bör ju det signalera att någonting är inte rätt till. Nummer två är då att
väldigt snabbt och förutsättningslöst börja med den här analysen. Vad faktiskt hänt och hur kunde det hända? Utan skygglappar, utan att gå in i den här försvarsställningen som tyvärr är ett väldigt vanligt misstag. Och redan här brukar ju många falla i det spåret att antingen kritisera media för att göra sitt jobb, anklaga journalister för häxjakt och drev och avlyssning och så vidare. Och så glömmer man bort att faktiskt börja jobba med sin analys. Nummer tre är då den här handlingskraften. Har du analysen färdig så kan du också motivera dina åtgärder och fatta snabba beslut om vad ska vi faktiskt göra för att förbättra den här situationen som vi har hamnat i. Är det viktigt att man är snabb just? Ja, men det är viktigt att man är snabb, för det pågår ju en verklighet där ute också. Om det är ett drev så kommer det ju fortsätta. Och det fortsätter tills svar och besked har getts. Jag avbröd dig lite där. Hade du fler exempel? Jo, för jag tänker att det ändå blir en avvägning där med snabbheten. Att man ändå vill se till att det man till slut offentliggör eller pratar om att det är korrekt. Man hinner göra sin faktakoll och just göra den här utvärderingen av vad stämmer och vad stämmer inte. Mm. Hur resonerar man kring det? Just snabb versus göra det ordentligt. Det säger inte mot, det är ingen motsägelse där, utan man ska vara snabb, ja, men du måste alltid ha vettiga budskap också. Det är förutsättningen. Och pågår det en intern analys där man faktiskt försöker ta reda på vad som stämmer i det här, så är det också ett budskap i sig. Det ska ju fram att vi sitter nu och prioriterar det här, för det här är det absolut viktigaste. Handlar det om konsumenter så är det prio ett. Vi måste säkerställa att vi har dragit tillbaka produkter som kan vara farliga för konsumenter på marknaden. Handlar det om personal och sekretessbitar och integritets information då som påverkar kanske personalen, då är det prio ett, men man måste ju tala om hur man tänker. Så där ligger snabbheten då, om man faktiskt sitter på att samla faktan. För jag tänker också det här med att bemöta faktafel, för ibland kan det ju helt enkelt handla i alla fall delvis om faktafel och sådär. Var går den balansen någonstans? För ibland känns det som att det också blir drev i bemärkelsen att folk bara vill se det som en möjlighet att hoppa på. Man har haft kanske tyckt illa om ett företag redan innan och tänker att nu har de liksom trampat i klaveret och det tänker jag utnyttja genom att klanka ner på dem. Och att det liksom nästan blir som troll som är ute efter att skada en. Liksom. Hur hittar man den balansen mellan att liksom korrigera faktafel och när märker man att man liksom, det är ingen idé att ens försöka korrigera? Liksom. Det finns inga facit här. Det finns inga färdiga mallar som man bara kan applicera på alla fall. Mm. Men generellt så skulle jag säga att utgångspunkten är att du ska korrigera även faktafel. Mm. Och speciellt sånt som handlar om där bedömningen är att det kan påverka ditt goda renommé. Då ska du gå in och kommentera och bemöta. Och där har ju sociala medier och digitala kanaler generellt en väldigt stor betydelse. Jag brukar säga att i traditionella medier så är ju alla företag en gäst i journalistens story. Journalisten bestämmer allt, till och med vad som ska sågas och läggas till och så vidare. Men i sociala medier och digitala kanaler så är det precis tvärtom. Där äger du själv dina budskap. Du kan formulera dem precis hur du vill, på ditt sätt, med dina ord. Börja från början om du vill. Utveckla, berätta vad som har hänt och hur det faktiskt ser ut. Och där har vi en fantastisk möjlighet. Och det gäller ju de egna kanalerna, men samtidigt så innebär ju sociala medier också att det finns en arena för folk att helt öppet kritisera dig. Ja. En del av sociala medier som du inte har kontroll över. Mm. Hur påverkar det krishantering och liksom ditt jobbsområde? Det gör det. Idag är ju allmänheten en viktig spelare i drevet, om man säger så, i krishanteringen, och sätter press också på snabba åtgärder, snabbt bemötande. Det finns en krishanteringens paradox. Det har aldrig varit så lätt för företag att faktiskt berätta sin story. Dela sina bästa argument och de bästa budskapen som man har via sociala medier. Gå in på en gång och ha den här dialogen. Samtidigt då, baksidan av det är att det har aldrig varit så lätt för ett drev att uppstå. Det blir snabbt en masseffekt. Skriver du en klantig tweet så kan
100 hakar på och sen 1000. Och så blir det en jättestor grej av det. Jag vet att du brukar prata om upplevd kris och faktisk kris. Ja, ja, precis. Det kan man också prata om. Och återigen där, utgångspunkten är att gå in och bemöta även i ett sånt fall. Mm. Försöka göra sin röst hörd även där. Mm. Jag tog ju, i mitt intro så tog jag upp Britt Stakston som ett exempel. Hon har Aftonbladet, jag vet inte om du känner till det caset. Aftonbladet genomförde de granskade hur offentlig sektor använder sina pengar för att anlita medierådgivare och PR-konsulter och så. Och Britt Stakston var en av dem som hon granskade, som Aftonbladet granskade. De granskade specifikt en Twitterkurs som hon hade hållit. Och så. Och rubriken var, den här kursen kostade 6 000 kronor i timmen och myndigheten i fråga har knappt twittrat efter det. Och så det var slöseri med pengar, underförstått. Och det Britt gjorde det var att hon skrev ett eget blogginlägg, sakligt, väldigt transparent om hur kursen hade gått till. Och så delade hon det. Hon gick ut på sociala medier och delade länken till sitt blogginlägg med de som hon såg delade Aftonbladet, den kritiska Aftonbladet-artikeln. Mm. Är det här ett tillvägagångssätt som du arbetar med, som liksom funkar för företag också? Absolut, och det visar också styrkan som vi har i sociala medier. Att det finns den möjligheten, se till att använda den och vara där det faktiskt pågår. Och sen ett annat tråd är också att när någonting sånt händer, visst, besvara där det faktiskt sker. Alltså var där kritiken också pågår och besvara där. Men plocka sen hem det till en kanal där man faktiskt kan utveckla resonemanget. Till exempel i en bloggpost eller ett nyhetsflöde om man har det på sin sajt. Eller ett pressmeddelande om det är snäppet värre. Men att man kammar hem diskussionen till en kanal där man faktiskt kan utveckla från sitt perspektiv vad som har hänt. Men det är också någonting som tar väldigt mycket tid. Att sitta till exempel och skicka länkar till alla som delar en artikel på Twitter, det tar tid. Mm. Och i det här fallet så var det ju ingen tvekan om att det var Britt själv som skulle göra det. Men när man är ett stort företag, vem är det egentligen som ska ha tid att göra det här när drevet går? Det är en resursfråga, så är det. Och det måste ju finnas rutiner. I alla lyckade exempel så har det funnits rutiner bakom det här. Redan innan drevet går? Ja, det måste man ju ha. Ett team som är ansvariga för sociala medier. Nu pratar vi större företag om det vi pratar om. Så är det ett team där man vet att det här teamet på 5 personer, det är de som är ansvariga för att bevaka, skriva och besvara saker i sociala medier. Även när det hettar till och drevet går så måste det finnas mandat. Även där är det också mandat och roller och ansvar. Det är oftast där det brister. Men även där är det lika viktigt att det finns ett ansvar. Det är det här teamet som gör det här väldigt snabbt. De kan det här. Och sen finns det alltid fall där saker måste tas in internt. Precis som i andra fall. Arbetas, hittas budskap, formuleras och sen snabbt ut igen. Men hur går det till rent praktiskt? För även om man har det här teamet på 5 personer som har mandat att skriva saker på sociala medier. Så när det händer en faktisk kris som man ändå måste liksom, i samråd börja jobba i den här specifika krisen. Hur har du sett? Vad är det liksom mest framgångsrika sättet att göra det på? Är det att de här 5 personerna sitter tillsammans med högsta ledningen och man tillsammans samtalar sig fram? Nej, egentligen så är det som i traditionella medier också när drevet går. Att du har ett kommunikationsteam, i det här fallet då sociala medieteamet. Och länken mellan dem är ju oftast då kommunikationschefen. Som sitter i ledningsgruppen och i krisgruppen, i kristeamet. Feedar in, fattar beslut om budskap och så vidare. Och sen snabbt ut till sitt team, sociala medieteamet. Mm. Som löpande då går ut med informationen. Tar in från sociala medier, in till kommunikationschefen. Om det är någonting nytt som har förekommit. Som också förankras då i ledningsgruppen. Men det mesta bör kunna gå mellan kommunikationschefen och teamet för sociala medier. För det, som sagt, det finns inte så mycket tid här utan det måste ut. Helst idag och inte imorgon och absolut inte nästa vecka. Det är nu. Mm. Och jag tänker att det är många företag som inte har interna sociala medieteam utan som till exempel har social mediekonsult som sköter det. Alltså en extern person, man har outsourcat det helt enkelt.
Och många företag jobbar också med externa ambassadörer som på olika sätt är förespråkare för ett företag. Och det känns som att då blir det lite mer komplicerat. Att man kanske till och med tillför risker när man jobbar med externa personer. Har du någon erfarenhet av hur man liksom hanterar det? Ja, det finns ju fall, apropå det här med externa personer. Mm. Om man anlitar en kändis, här anlitas ju nu för tiden väldigt mycket som ansiktet utåt för kända varumärken. Och det är ju ett steg i rätt riktning, så att säga. Det blir mer och mer personligt i marknadsföringen av produkter på det sättet eller tjänster. Men då ska man vara medveten också om de risker och den fara som kan uppstå om den personen sen hamnar i blåsväder. Mm. Och där gäller exakt samma sak egentligen som all annan krishantering. Tydlighet och handlingskraft. Antingen väljer man att stötta den personen hela vägen med ett fortsatt förtroende. Eller så finns det inget förtroende längre, och då säger man också det, att nu backar vi tar avstånd från det den här personen gjorde, och med det måste också följa en konkret åtgärd, till exempel som att bryta pågående kontrakt. Det finns inget annat där. Mm. Så tydligheten där, inget mellanting. Mm. Vilket skulle du säga är det vanligaste misstaget företag gör när de ska krishantera? Det vanligaste, som kanske också sammanfattar väldigt många andra misstag, det är att väldigt snabbt avfärda kritik och granskningar och avslöjanden av olika skäl. Men att inte ta det här på tillräckligt stort allvar och hamna i den här försvarsställningen där man skyller på andra istället för att granska sig själv och börja med den här interna analysen. Mm. Innan vi går över till att släppa in frågor från publiken, så har ju du fem stycken do's and don'ts som du har förberett inför den här dragningen. Ja. Då ska vi se. På do-sidan då, det är det här med att svara på kritiken. Och där generellt så gäller det att gå in med inställningen, approachen, att alltid svara på de mest kritiska frågorna som måste besvaras. För man kommer inte undan kärnfrågan, oavsett hur duktig man är på sin kommunikation. Snabbt bemötande har vi varit inne på. Och sen också plocka hem diskussionen till dina egna kanaler där du kan snabbt utveckla, berätta din version på ditt sätt, din story. Här har vi ju tre exempel. Det är jättebra att spela in en video som Sjöfartsverket gjorde. Men där saknade man ju den insikten att faktiskt bemöta kärnfrågan som Uppdrag granskning hade då i sitt avslöjande. Jag vet inte hur många som såg det inslaget, men det här blev ju skrattretande krishantering istället. Man kan också skapa en blogg mitt i stundens hetta som Ola Lindholm gjorde. Men där missade han hela poängen också. Det enda han skrev var att jag vet exakt vad som hände, men jag berättar inte. Vilket är lite konstigt då när man skapar en blogg. Och dessutom fanns ingen kommentarsfunktion. Så att man missade hela poängen då med att faktiskt ha en blogg som man kan kommunicera med sina fans med. Ärlig och öppen har ju varit inne på, det med transparens och utgå från att det vi inte kan berätta om öppet ska vi heller inte fatta beslut om. Här har vi också stora ensor då. Det här med förtroendekriser är ju väldigt spännande. Stora Enso skryter ju om sitt CSR- och hållbarhetsarbete och fått flera priser i rad. Och sen mörkar man barnarbete och ljuger när sanningen hinner i kapp, va? Och sen har vi också SCA till exempel som har en stark miljöprofil och har hållbarhet som en affärsidé. Och som sen då använder affärsflygen som privat taxi. Det håller inte ihop, va? På don'ts då, den sidan. Är det att faktiskt granska sig själv när någonting uppstår. Börja där istället för att kritisera och skylla ifrån sig. Absolut inte tappa humöret som många av de här som vi ser på bilderna. Särskilt kanske en av dem. Kanske en. Svära, tappa humöret och bli sur på en reporter. Det får absolut inte förekomma i en framgångsrik krishantering. Så den här aggressiva tonen är absolut ett no-no, skulle jag säga.
undvika papegojmetoden som vi alla ogillar så starkt. Ändå ser man den väldigt ofta. Ja, vi gör det. Mm. Och det är för att man saknar den här approachen att gå in i en intervjusituation med inställningen att faktiskt förklara. Mm. Och bemöta det absolut svåraste som finns i den situationen. Men det känns ändå som att du finns kollegor till dig som, jag vet inte namnet på dem, men som ändå ger rådet. Ja, eller att, så lyssnar man inte på de råd som ges, ja. Så det är nästan lika illa. Och papegojmetoden, för er som inte vet det, det är helt enkelt att man upprepar samma svar om och om och om igen. Så man kommer egentligen ingen vart i. Där brukar jag ge rådet att det de gör fel med den här papegojmetoden, varför den uppstår, det är att man går in med ett enda budskap. Man svarar inte ens, man lyssnar inte ens på frågan i vissa fall, utan man går in med en enda fras. Mm. Och så upprepar man den 1000 gånger och det blir ju väldigt löjligt. Istället så brukar jag säga, och det beskriver jag också i boken, att använda en budskapsbrygga. Du har dina Q&As, du har besvarat de absolut värsta frågorna som du vet kommer ställas. Hitta de bästa svaren och sen har du 3 budskap med dig in. Och som du hela tiden lutar dig tillbaka på. Och då kommer du alltid svara på frågan med fokus på budskapen. Och sånt där övar man ju i medieträning. Mm. Men att kasta sig in oförberett, då, vilket är den 3:e punkten där, det är också ett stort no-no. Mm. Det är, inom sociala medier, både när det gäller kundtjänst och krishantering, så känns det som att det finns en mild variant av papegojmetoden där det blir väldigt grunda svar och man märker att det inte finns någon förankring i övriga organisationen. Att den som sköter sociala medier svarar någonting i stil med tack för din kommentar, jag ska ta det vidare eller någonting sånt. Och det känns som att det stannar här. Det finns liksom ingen, man får ingen känsla av att det tas vidare någonstans. Nej, en av framgångsfaktorerna just i sociala medier är ju att göra det till ditt eget. Mm. Det ska ju finnas en form för den gemensamma kommunikationen, självklart, så att det hålls ihop. Men det måste göras till ditt eget så att det blir personligt och inte blir de här tråkiga standardsvaren, för det gillar vi ju inte. Nej, precis. All right. Har vi någon fråga i publiken? Ja? Ironi i sociala medier. Ironi. Utgångspunkten för mig i alla fall att du som företag aldrig ska vara ironisk. För det blir ofta fel. Det har vi ju sett många gånger. Så att för att vara på den säkra sidan och uppfattas som professionell skulle jag säga att undvik ironin. Men sen att analysera om det du har fått av, det är det kanske du menar. Ja, det är ju jättesvårt. Men jag skulle säga, ställ en fråga. Luska lite. Vad menar du här? Hjälp mig förstå så att jag kan hjälpa dig. Ställ en följdfråga innan du börjar gå in i själva vad det faktiskt handlar om, så att du får lite mer på fötterna. Det är ett sätt. Inte vara ironisk tillbaka. Nej. Nej. Mm. Ja, en fråga till. Ja, det är det som händer. Och det är ju jättebra journalistik. Jo, genom att faktiskt svara på frågan. Det är därför du aldrig ska gå in oförberedd. Du ska alltid gå in med inställningen att svara på de värsta frågorna som du vet kommer ställa som du är förberedd. Mm. Mm. Då så. Då har vi inga fler frågor. Tack så jättemycket, Jeanette. Tack så mycket. Superintressant samtal. Tack.